Johan Norberg, grattis till vinsten. 3-2 mot Härnösand. Hur är känslan? Nej, men det är en magisk känsla. Vi älskar att vinna fotbollsmatcher. Det är därför vi håller på, så att, nej, men jättekul. Det var en ganska jämn match. Väldigt jämn match, får man väl ändå säga. 3-2 svänger under många gånger under 90 minuter, så att, ja, men extra skönt att kunna knyta ihop på något sätt ändå. Anledningen till att det varit så jämnt var nästan att ni hade en lite sämre andra halvlek efter att ha inlett matchen väldigt, väldigt bra. Vad är det som gör att matchbilden blir som den blir? Ja, nu var det snäll, lite sämre andra. Vi gör en jättebra första och en jättedålig andra. Så kan väl vara självkritisk att säga. Nej, svårt. Alltså, vi ville verkligen gå för en trea, men varför det låser sig, det är ju ingenting som är självmedvetet. Utan, svårt att svara på. Vi får suga på det ett tag och analysera varför. Varför det blir som det blir andra, men nu är det bara skönt med trea. Det har varit 5 mål i matchen, men Härnösand står igen för 4, för de gjorde 2 självmål. Ganska konstig match. Jättekonstig match. Det är svårt att liksom analysera så här tätt inpå, utan man måste få landa lite grann, men det är jättemärklig match. Det måste vara ganska skönt att få med sig 3 poäng efter att det har gått lite trögare nu på slutet. Ja, men så är det, och jag tycker de 2 senaste, både mot Hudiksvall och Skellefteå, gör vi jättebra matcher, men då får vi med oss 1 poäng på 2 bra matcher, och nu gör vi en sisådär, får med oss 3 poäng, så att det är lite kluven känslomässigt, men det är skönt att få 3, så är det. Fotboll är inte alltid logiskt. Nej, verkligen inte. Får önska grattis till den här sköna vinsten. Tack så mycket.